Välkommen till Matologi. Dagens lektion heter Matsvinn och framtidens mat. Carlos, visste du att var femte matkasse som du köper hem och en tredjedel av allt mat som produceras slängs bort helt i onödan? Nej. Du skämtar med mig, va? Nej, absolut inte. Det är blodigt allvar. Alltså, jag ler, men det är allvar. Det är på riktigt. Va? Ja. Vi måste prata om det här nu och vi hoppas att du som är där också vill det. För idag så ska vi prata om någonting som är viktigt på riktigt. Och det är matsvinn, men också om framtidens mat. Mm. Men just tillbaka till det där vad jag sa nyss. Alltså var femte matkasse slängs. Alltså var femte matkasse, bara hem i soporna, puff. Tänk på hur mycket tid, energi och pengar det är. Ja, och liksom hur mycket mat som var helt perfekt, som går bort till spillo. Alltså, vem gör något som korkat? Alltså, hallå, det var precis vad jag sa. Det gör du, det gör jag och det gör alla andra i Sverige. Det är helt sjukt. Också så här, tänka sig att det faktiskt finns folk ute i världen som inte har tillräckligt med mat eller som svälter också. Ja, men eller hur? Det kanske är så att vi här i Sverige och i Norden, att vi helt enkelt har för mycket mat. Eller att vi i alla fall köper för mycket mat hela tiden, om vi kan bara slänga det sådär. Ja, men kanske det. Kanske är det så liksom att det verkar inte störa oss på något sätt, liksom, att vi bara slänger maten så som vi gör. Liksom. Det är som att slänga pengarna i soporna. Ja, men det verkligen, det är precis vad det är. Mm. Och sen, vet du vad, så kostar det ju också att slänga. Ja. Alltså, det är inte ens det att okej, okay, vi slänger oss och händer det inget. Utan vi betalar ju för att någon ska ta hand om våra matavfall. Ja. För någon ska ju hämta soporna. Ja, nej. Jag fattar inte. Det är jättemärkligt. Nej, nej. Det är helt... Alltså, vet ni vad? Jag tror att vi får kolla på en film. Mm. För att bli kloka på det här. För att vi är liksom... Märkligen. Vi kollar på en film. Visste du att var femte matkasse du bär hem går förlorad? Att en tredjedel av all mat som produceras bara slängs, helt i onödan? Det handlar alltså om fullt ätbar mat, cirka 50 kilo per person, vilket bara i Sverige motsvarar runt 1,3 miljoner ton mat varje år. Detta motsvarar cirka 220 000 elefanter, 7 000 blåvalar eller över 1000 vasaskepp. Att slänga mat och dryck som hade kunnat konsumeras i sopor och avlopp är dåligt för vår miljö. Sverige tillhör de 5 länder i världen med störst ekologiskt fotavtryck. Och detta är trots hur framstående vi är inom miljöarbetet. Om resten av världen skulle leva och konsumera som genomsnittssvensken så hade vi behövt 4,2 jordklot. Man skulle kunna tro att det mesta matsvinnet beror på restauranger, storkök, matkedjor. Men faktum är att nästan 2/3 av all den mat som slängs kommer ifrån oss konsumenter. Det vill säga du och jag. Men det behöver inte vara så. Om vi hade minskat matsvinnet hade vi kunnat spara hela 3 000 till 6 000 kronor varje år per hushåll. Du kan säkert själv tänka dig flera roliga saker som du skulle kunna göra för de pengarna istället. Detta samtidigt som vi gör miljön en stor tjänst. Så varför slängs så mycket mat? Det kan handla om allting från feltryck på paket, passerade bäst före-datum eller felbedömningar och ren attityd. Inom livsmedelsindustrin handlar det ofta om skadade råvaror vid leverans, byte av produkt i en produktionslinje eller fel i produktionen. I butiker handlar svinnet ofta om att bäst före-datumet har passerat eller att butiken har missbedömt sina kunders köpmönster och behov och köper då in för mycket av fel saker. Inom restauranger och storkök uppstår svinnet till störst del på grund av dålig planering. Det kan vara svårt att förutse hur många som kommer och hur mycket de äter, varav det som blir över bara slängs. Men det största matsvinnet kommer som sagt från oss konsumenter. Och här handlar det i hög grad om konsumtionsmönster, beteende och attityder. I dagens samhälle gör det höga tempot att vi får allt mindre tid till att engagera oss i matlagning och att vi planerar dåligt. Vi köper för mycket mat som hinner bli för gammalt, vi tar inte tillvara på hela innehållet i förpackningarna och vi misstolkar bäst före datumen.
Hur minskar vi då vårt eget matsvinn och blir matvinnare istället? Det första och enklaste knepet är helt enkelt att se över dina matvanor och vad du slänger, samt att fråga dig själv varför du slänger det. Har du koll på hur mycket av din mat som försvinner? Vet du skillnaden mellan bäst före datum och sista förbrukningsdag? Försök att göra en veckoplanering och köp så mycket ekologisk och närodlad mat som möjligt. Vi vill med projekt Food Monkey informera och inspirera så många som möjligt att ta tillvara på mer mat. För mer information om hur du kan bli en matvinnare, se vår Instagram, Facebook och håll utkik efter vår nästa video, tips och tricks för att bli en matvinnare. Vi har även samlat in mängder av användbara länkar med både referenser, tips och goda recept som du finner i beskrivningen under denna video. Tack för att ni tog er tid att titta. Hej då! Alltså, det handlar om dålig planering och dåliga vanor. Är det liksom, är det det? Ja, ja men så är det. Ja, men, ja. Pff, hallå, men då ska det ju vara jätteenkelt att ändra på det, eller hur? Bara liksom, puff, så ändrar vi på det. Ja, alltså jag är lite mer tveksamt där, Edith. Alltså, tänk så här, har du någonsin liksom försökt att aktivt ändra på liksom en vana som du tyckte men varit dumt eller dåligt? Ja, men det har jag nog. Mhm, ja, och hur gick det? Gick det bra? Alltså, sådär. Jag bestämde ju mig för att inte ha min mobil när jag ska äta. Jag känner igen den där. Bra, okej. Okay. Men hur gick det då? Kan vi tala om något annat, Karos? Nej, det kan vi inte göra, för det här är faktiskt, det tillhör dagens tema, nämligen. Okej okay, då. Ja, men, ja, alltså, det gick väl helt bra i typ en eller två dagar, för då är man liksom pepp, då har man beslutit sig. Men, alltså, sen pallade jag inte mer. Alltså, det är ju det. Det är så svårt att ändra på beteende. Och jag vet att det blir så med mat också. Till exempel så här. Det är jättemånga av oss som går och handlar efter jobbet eller efter skolan när man är hungrig. Och då brukar man alltid köpa för mycket, för det är liksom, det är den vanan. Eller det där att, du vet, när man liksom har tagit lite för mycket på tallriken, för man, ja, tänkte inte på det, eller man testade på någonting som man kanske var lite osäker. Och så har man som vana att liksom, ja men jag slänger det liksom. Det är ju så, och speciellt när det kommer till mat, handlar jättemycket om vanor. Ja, verkligen. Alltså, jag tycker det är jättesvårt ibland liksom, att man går ut och så ska man liksom köpa någonting, eller så tar man med sig mat från restaurangen, och så kanske man inte riktigt känner till liksom, den maten, om man inte smakat på det här förut. Liksom. Ja, det och så blir det liksom, att man tar för mycket, och sen så, men så gillar man inte maten till slut. Liksom. Och då blir det på något sätt att det, liksom, det automatiska, det man gör, det att man bara kastar det. Liksom, för liksom, vad ska man annars göra? Ja, men alltså, jag fattar ju det där. Jag känner igen mig också i det. Liksom. Men sen så kan jag fortfarande höra, du vet, min mammas röst som är så här, du ska alltid äta upp. För jag fick liksom inte slänga. Och liksom, då har jag jättesvårt att slänga idag. Även om jag är vuxen och jag kan göra mina egna val. Så jag hade nog bara liksom suck it up och ätit det. Liksom, för jag vet att jag borde. Ja, så var det för mig också. Och även nu som vuxen så känner jag liksom verkligen att jag kan inte slänga någon mat alls. Alltså, man får så himla dåligt liksom samvete nästan. Shit. Alltså, jag har ju barn och jag brukar till och med äta upp liksom kanterna på liksom rostermackan som mina två döttrar liksom lämnar. Just för att jag liksom, jag vågar inte. Jag kan inte liksom ha hjärtat till att slänga den maten. Ja, alltså jag har också en ettåring hemma. Och hon älskar mat just nu och hon liksom vill alltid äta. Men det liksom, hon slänger ju maten så det hamnar på golvet en stor del av hennes portion. Och alltså jag är där och äter det från marken, för alltså jag kan inte bara låta det gå till spillo. Jag tänker så här, det är inte så farligt liksom. Ja, okej. Okay. Vi är kanske lite äckliga, men det är liksom ändå bra, tänker jag. Ja, så är det. Har du tänkt på framtiden då? Ja. Vad tror du? Ja. Hur blir det liksom i framtiden? När vi har lärt mer om det här och vi liksom har bättre kännedom om det här. Kanske det till och med kommer lagar om mat och att inte få slänga mat. Att det liksom bara blir bestämt så. Vad tror du? Vet du vad? Det är faktiskt redan så idag. Faktiskt i vissa länder så har man ju gått väldigt långt. Och man har faktiskt tagit fram lagar liksom som berör matsvinnet. Så i Frankrike till exempel så lagstiftade man redan 2016, alltså för flera år sedan. Att matbutiker inte fick lov att slänga mat eller förstöra mat. Som de inte kunde liksom sälja av olika anledningar då.
Utan de måste istället få skänka den maten eller liksom ge bort den till välgörenhet eller liksom till andra organisationer som ser till att den maten kommer till människor som faktiskt behöver den. Det är ju jättebra. Ja, och jag tänker så här, 2016, det är ju liksom alltså det är ju många år sedan. Det är liksom, tänk om, kan inte alla andra länder bara liksom snappa upp det och snabbt liksom hinna i kapp, eller? Andra aktörer också. Precis, och det händer också. Det händer faktiskt också här i Sverige. Mm. Och i Sverige så har vi faktiskt en skolor som gör väldigt bra arbete. Så det finns en skola i Stockholm, i Husby, där man har samarbetat med en organisation som heter Sopköket. Mm. Och den här organisationen, de lagar av mat, tar tillvara maten som skulle ha slängs och lagar ny mat. Okay. Som sedan eleverna får ta del av och käka liksom, i skolorna. Mm. Och det var nämligen så här att det här organisationen och det här samarbetet, det ledde till att de vann, eller de blev nominerade till en gala som heter White Cat Sverige 2019 faktiskt. Så det händer ju många bra saker här i Sverige också. Ja, och jag tror också att Malmö är ganska bra på det också. Liksom, vissa skolor i Malmö är också väldigt duktiga på att jobba med matsmiljö. Ja, men verkligen. Man kämpar hårt här också. Det gör man. Och alltså, det är ju liksom det. Jag tror att det är precis det som behövs. Liksom sådana här barnbrytare. Mm. Barnbrytare som, alltså folk som har briljanta nya idéer på hur man ska liksom tackla de här problemen och bara gör någonting åt det. Ja. Men vad tror du annars då om framtiden? Liksom så här, vad ska vi äta om säg 20 år? Ja. Alltså jag tror som du sa liksom i förra avsnittet, det här med insekterna. Jag tror inte så mycket på det, att vi kommer liksom äta sådär jättemycket insekter, för vem vill göra det liksom? Alltså, kanske några, men inte jättemånga. Weird. Jag tror liksom mer att vi kommer nog äta mer liksom växtbaserade liksom olika typer av produkter om vi tänker på framtidens mat. Då tror jag liksom sånt som går att odla i Sverige. Det kommer vara typ så här färs, tofu, liksom andra saker. Av saker som är odlats i Sverige, till exempel så här lupinbönor. Det är liksom, precis, det är inte många som känner till det idag, men det kommer att komma ännu mer liksom. Sen så tror jag också så här att det kommer att vara ännu fler liksom mat, produkter, men också mat från restauranger som kommer att ha lagats och tagit tillvaras från sånt som annars hade gått att slängas. Så det tror jag att vi verkligen kommer att se ännu mer i framtiden. Ja, men det där är superbra. Sen så tror jag också att vi måste nog bli lite bättre också på att producera maten mer hållbar. Alltså liksom hållbarare matproduktion. Ja. Och det är nog någonting som jag tror att vi inte kan komma undan med. Sen så tror jag att vi ska också liksom, kopplat till det, måste vi börja spara på el, vatten, bränsle, liksom råvaror, alltså resurser. Vi måste börja spara på resurser, för alltså de håller ju på att ta slut. Och vi måste också ändra på hur vi äter, alltså våra matvanor. För jag tror inte att vi kan liksom bara fortsätta äta så som vi har gjort och liksom tänka att det har inga konsekvenser. Och hur mycket som helst och vad vi vill. Jag tror att vi kommer att bli tvungna att tänka på sånt lite mer faktiskt. Precis. Jag tror också att en stor del av den här liksom utvecklingen, där kommer matindustrin också att hjälpa oss, eller behöva hjälpa oss, så att det blir bättre. Ja, men exakt. Jag håller helt med. Och alltså, det ska ju, vi människor måste ju få det lite enklare. Alltså det ska vara enkelt för oss att göra bra val. För annars gör vi liksom dåliga val. Så till exempel så här att det kanske kan stå på produkterna i butiken om det är hållbart eller inte. Och då liksom om det är bättre för oss och hela planeten och allt. Precis, ja. Men tänk så om det stod liksom så på alla i butikerna, liksom på alla produkterna så stod det om det är bra eller dåligt liksom för oss eller för planeten också. Ja, men exakt, precis. Och då är det ju liksom superenkelt att göra bra val. Och så tänker jag så här, okej. Ibland så måste man ju göra dåliga val. Alltså det händer ju, vi är människor liksom. Det händer ju, du gör misstag, jag gör misstag, vi gör alla misstag. Men om man då vet att man har råkat göra ett val som inte var så hållbart eller så bra, så då kan man liksom fixa det med de där varorna där det står liksom att det här är riktigt schysst, eller hur? Ja, men verkligen. Alltså det är också jobbigt liksom när man inte vet riktigt ordentligt på det sättet. Och det är som att liksom du konstant hela tiden gör någon illa. Trots liksom att man inte vet om det själv liksom, och så bara fortsätter man att göra det på det sättet också. Ja, och det är alltså, det är ju verkligen så. Och jag tror att de flesta, och jag vet du och jag, alltså vi vill ju alla och allting väl, och vi vill ju liksom inte skada någon eller någonting. Nej, och om vi bara vet att vi ska göra det, så då ska vi ändra det direkt. Men det är svårt att veta om vi direkt eller indirekt faktiskt gör skada om inte vi har kunskapen. Verkligen, verkligen. Och man behöver inte heller liksom alltid gå all in, som till exempel Greta Thunberg.
Man kanske inte har det i sig att kunna göra det på det sättet. Mm. Men man kan ändå liksom vara schysst i sina val. Exakt så. Power to the people, power to knowledge. Word up, get your words up, man. Dagens ord är hållbarhet. Många tänker i första hand på klimat och miljö när de hör ordet hållbarhet. Vissa tänker på datumet på en matförpackning, hur länge den är god att äta. Och varken det ena eller det andra är fel. Men att något är hållbart, våra matvanor, vårt sätt att konsumera eller vårt agerande inom ett matsystem, betyder att man håller sig inom särskilda gränser. Att det inte blir för mycket av något. Det måste hålla. Och när man talar om hållbarhet och huruvida något är hållbart eller inte i samhället måste man ha med sig tre aspekter. Den sociala aspekten, den ekonomiska aspekten och klimat- och miljöaspekten. Hållbarhet betyder att man tar hänsyn till dessa tre aspekter och ser till att ha en bra balans. Nu hoppas vi att några av er är riktigt duktiga med fingrarna. För det kommer ni att behöva idag i köket. Mm. Och ni ska få laga japanska gyoza-knyten idag tillsammans med svamp och med vegofärs. Mm. Alltså vegofärs. Mm. Alltså jag tycker att det låter lika roligt. Vegofärs, vegoburgare, vegokorv. Ja, men det, jag tänker det är liksom same same but different liksom. Ja. Ja, men tänk så här, när vi var tonåringar, när vi var 15. Alltså det fanns ju inget sånt. Eller om det gjorde det så var det riktigt weird eller så dåligt. Mm. Det var ju liksom verkligen inte lika. Nej, verkligen inte. Alltså det kan hända så mycket också på 20 år. Det är galet fort vad det går. Alltså 20 år. Fan, det är 20 år. Är det 20 år sedan vi har varit 15? Jag vet. Men det känns som att det liksom... Ja, men det var som igår på något sätt liksom. Men samtidigt inte. Men okej, du Carlos. Skulle du kunna liksom tänka dig att en vuxen skulle ha sagt till dig när du var 15 att hej, om 20 år så kommer du att äta kött som inte gjort på kött, nuggets som inte gjort på kyckling och typ fiskpinnar som inte gjorde på fisk. Men att allt det här kommer ändå se ut och smaka typ lika. Mm. Vad har du gjort då? Alltså jag hade bara skrattat åt dem, liksom jag hade inte trott på dem alls. Ja, men, eller hur? Ja. Och jag med. Och det är därför som det är så roligt att ställa er den frågan idag. Vad tror ni att ni kommer att äta om 20 år? Mm. Ja. Och om det inte liksom är just insekter som vi kommer äta om de här 20 åren framöver. Liksom, och om vi ska äta mer hållbart i framtiden. Och dessutom spara på resurserna för vår planet. Liksom. Mm. Vad kan det då vara? Ja, men... Mm, alltså jag gillar ju innovation, alltså att uppfinna nya saker helt och hållet. Ja. Och jag tror att många unga idag är väldigt drivna av innovation, för de vet liksom att vi måste komma på nya idéer och nya sätt att liksom save the world lite. Så dessutom så tror jag också att exempelvis kompetens som har med odling och fermentering att göra, alltså traditionella lite äldre kompetenser, när man applicerar dem och gör dem idag, att de kommer verkligen att leda vägen till en ny hållbar framtid. Jag håller verkligen med liksom. Det finns så mycket som kan gå att göra liksom. Mm. Men vad går liksom att uppfinna med? Det känns som att liksom, har vi inte nått liksom... Ja, men det är ju det alltså. Det är ju en jättebra fråga liksom. För man har ju redan uppfunnit att hur man kan odla kött i en laboratorium som inte kommer från djur alls. Man har ju redan liksom skapat burgarbiffar som liksom beter sig och ser ut helt som kött. Alltså att det liksom är saftigt och rött och sådär tuggigt. Man har ju också liksom, det har visat sig att man kan odla vissa fiskarter på land. Alltså i bassänger. Liksom man behöver inte ens tänka på hav och insjöar och så liksom. Utan man kan bara fixa till det. Ja, det är verkligen. Sen så pratar vi också om, vid ett annat avsnitt, vi pratar om fermentering. Mm-hmm. Och det är så att man genom fermentering också kan ta fram väldigt många olika spännande och nya smaker. Så är som det. Är liksom väldigt duktig, eller som är liksom väldigt bra på det här umami-rika. Liksom. Det ska vara jättegott och mumsigt. Och som också kan tillfredsställa våra cravings och våra liksom behov som vi har just nu. Men ja, alltså det är lite svårt att veta om någonting som man helt enkelt inte har liksom en aning om. Det är ju svårt. Det är jättesvårt. Ja. Okej, men jag tycker att vi ska släppa det här gänget på andra sidan där, till köket. Och så får ni hitta på det helt enkelt. Mm. Det är ju ni som är framtiden. Ja, verkligen. Men akta nu era fingrar med de här vassa knivarna. Ni behöver dem för att kunna göra gyoza helt enkelt.
Ses snart igen. Du, Carlos. Alltså, den här var jättegod, den här chokladbanansmoothien, och jag har druckit redan två av dem. Och jag tog en tredje. Men alltså, jag är så mätt. Kan inte du bara snälla rädda den för mig? Vet du vad? Absolut. Jag gör allting för att rädda maten. Alltså, Carlos, han är bäst. Han är liksom den bästa maträddaren. Kolla. Oh. Tack så jättemycket, du. Varsågod. Ja, men vad tar du då med dig från dagens lektion, förutom att du ska dricka och äta upp? Jag tror att det viktigaste som jag tänker på i koppling till dagens tema, det är nämligen att vi inte kan tro att vi liksom för alltid kommer att leva i nuet. Det går liksom inte, vi utvecklas ju hela tiden. Ja, och det där är riktigt bra. Och alltså, vi kan inte heller agera så som vi bara skulle leva just nu, och att det inte har några konsekvenser alls. Alltså, det kan ju vara så att vi pratar om några veckor senare, eller så kan vi prata om liksom långt senare, flera år senare. Ja. Och så här, tar jag för mycket mat under lunchen, jag slänger det, och sen så, ja, men jag glömmer det, så blir det ju liksom, det är bara dumt att göra på det sättet, och ingen har råd med det liksom. Nej. För det är så mycket mat man slänger, det är så mycket bra mat, och så är det också så mycket resurser som man slänger bort, så är helt i onödan också. Ja, och det är precis de där resurserna som vi börjar ha riktigt, riktigt ont om. Så om vi förbrukar och tar, så måste vi också återställa och ge tillbaka. Det är så det funkar, och det är då man är schysst. Ja, och det här med hållbarhet, det är inte som att liksom ha en lampa med en knapp som man bara sätter på och av. Det går liksom inte på det sättet. Men man kan också vara hållbar i olika grader, tänker vi. Att i olika situationer och i olika val så kan man också kompensera. För kanske en inte så hållbar handling som man har gjort, genom att göra en istället då en superhållbar handling. Ja, men det är superbra. Jag gillar verkligen det där, Carlos. Och alltså, jag brukar säga att hållbarhet är som en stor liksom så här ljudteknikers mixerbord. Du vet så där när man liksom ska justera så här massa olika knappar och grejer. Och alltså, det är som under en konsert, måste man ju justera. Det är ju inte så att en justering som räcker hela vägen igenom, utan någonting ändras ju, och då måste man justera. Så jag tycker att hållbarhet är lite så. Ja, men jag kan förstå det. Det är liksom en bra liksom liknelse. Man får liksom hela tiden reglera. Ja, ja, men det tycker jag. Och så tänker jag att det ska funka så här. Att om jag idag verkligen då måste slänga mat, eller om jag bara liksom, det hände ett misstag och jag tog för mycket mat och jag bara inte liksom gillade det eller någonting, att jag liksom, vad jag än gör så kan jag inte. Och då måste jag liksom slänga. Ja, då kan man kompensera det. Den här negativa handlingen, så kan man kompensera med någonting superpositivt. Alltså liksom att man tar ut det negativa med någonting positivt. Och då kan jag till exempel välja att på kvällen duscha mycket kortare. Och inte lika varmt. Typ en kall dusch, det är ju ganska skönt egentligen. Eller så kan jag bestämma mig för att äta vegetariskt i en vecka. Eller så kan jag liksom helt enkelt bestämma mig för att nej, nu tar jag som en tävling med mig själv att jag ska inte slänga en enda smula resterande vecka. Man kan liksom fixa det. Precis. Man kan också ha koll på de sakerna som har störst negativ påverkan på miljön och också hållbarheten också. Och tyvärr så är det så att matsvinn, det är liksom, det är en av de sakerna som vi har störst problem med. Och som också orsakar väldigt mycket utsläpp i vår planet. Ja, men så är det. Och det är ju liksom så här att maten som är tillagad och som har blivit serverad och som är liksom på vår tallrik, den har förbrukat så enormt mycket på vägen dit. Alltså det är liksom, den har blivit odlad, man har förbrukat en massa vatten, man har skördat det, det har gått åt liksom bensin och bränsle när man har kört omkring det, man har förpackat det, man har lagrat det i kyl, en massa energi och el har gått. Och i köket när man har tillagat så är det så här, folk som har lagat det, också igen vatten, el. Alltså förstår ni, det har liksom tagit så mycket för den där maten att komma på er tallrik. Och då är det liksom, allt det där är i onödan när man slänger det. Exakt. Liksom man måste hela tiden liksom försöka liksom balansera ut det på ett rätt sätt. Ja, precis så, Carlos. Ja. Okej, men Edith, jag tycker vi kan åka snacka om nästa gång. Nästa gång vi träffas, helt enkelt. Yes.
Och nästa gång så ska vi prata om matkulturer. Och alltså, jag har sett jättemycket fram emot det här, faktiskt, Carlos. Jag med. Kommer jag också få berätta om chilensk mat? För ni kanske vet, liksom, mina föräldrar kommer från Chile. Mm. Ja, det tycker jag. Det ska du absolut få. Men då måste jag också få representera Finland ordentligt. Finland? Ja! Okej då. Okej då. Jag klarar. All right. Ja, men super. Men då säger vi tack för idag. Och så ses vi nästa gång. Hej då. Ciao.